Vår öldags igen då på Kullerbergs YouTube-kanal, Ölkanalen för ölnördar. Vi har någonting från Norge, men innan vi börjar så vill jag bara gå tillbaka till mitt förra avsnitt, eller det blir mitt förrförra avsnitt, där jag drack den här. Jag gav den en 4 i betyg. Jag har justerat ner betyget. Den ligger faktiskt inte på en 4 utan den ligger på en 3,75. För ju mer jag drack den, ju mer obehaglig blev den. Men fortfarande, den är bra, men fortfarande lite spritig. Nu har vi någonting från Norge, en utav mina, alltså det är ett bryggeri som gör väldigt spännande grejer. Och det är Monkey Brewing, Always Evolve. Och det är en så jävla snygg burk. De har gjort som typ så här galaxen, nebulosor. Ser ni? Jävligt snygg burk. Det här är deras Starshot. Det är en trippel-nejpa på 9,5%. Den kostar otroligt mycket. Jag tror att den kostar typ 74,90 eller något från Systembolaget. Eller 79 eller 78. Nej, 78 typ. 78 spänn. I alla fall svindyrt. Här bak så står det typ om galaxen Star System of HBC 939. Jag menar 394. Men skitsamma. Det står bäst före 030322. Den var canned 0309, så de kör också så här halvår framåt på sina öl, och det är fett bra. Jag vill att fler bryggerier lägger ett halvt år på bäst före datumet, för då vet man att man får färska grejer. Men som sagt, den här är jävligt dyr. Det står att den innehåller humle, vete, laktos, kornmalt, och så har de dinkel. Dinkel, det är ett gammalt sädesslag. Ja, i alla fall, men de har laktos i. Och sen humlesorten i den här, det är bara citra. Men jättespännande, de har någonting nytt här som jag aldrig har testat, men jag vet vad det är. Det här är bara citra. De har citra, T19, citra antagligen. Lupomax i citraformat. Det är alltså, det är pelletsform, alltså, men det är en ännu mer koncentrerad variant av pelletsform. Och sen har de Spektrum. Spektrum, det är en flytande, väldigt ren, koncentrerad, 100%ig, alltså den är dundrat torrhumla med, har jag märkt. Och det är enkelt att dosera om man vill få rätt så här torrhumlingssystem. Men skitsamma, jävligt nice, lite nice information. Nu kör vi. Tipa. Och jävlar. Den bara. Och så hände ingenting. Det bara. Den var så överfylld. För de vet säkert att inte så mycket syre i ölburken, utan den ska vara tom på den. Nu kör vi, glas. Sist jag drack en Monkey Brew, jag kommer inte ihåg vad det var, men det var en DIPA i alla fall. Jag blev jätteförvånad hur dunder den var. Jag gav den en 4,5, det var en DIPA. Den ser ju jättefin ut, den är ju oklar, gul-orange färg. Tre fingrar på en tjock, fet, fin skumkrona, små bubblor, medelkolsyrad. Ja, alltså den ser ju jättedundrig ut. Den här ser dunder ut. Den ser dunder ut. Fint. Så ser de ut ihop. Ja, nej, men vi tar och doftar och ser vad den här har att bjuda på, den här Citra trippelhumlade. Och de skriver här nere: Heavily dried hopped oat cream triple Napa, New England IPA. Alltså, wow! Tungt torrhumlad. Det betyder tungt torrhumlad. Havre, kräm, trippel Napa. Alltså, jag älskar trippel Napa. Det är sjukt magiskt. Vi tar och doftar. Okej, jag får inte in så mycket förutom, och det är bra. Ibland vill man inte få in så jävla mycket dofter. Man vet att det är tunga dofter det här som gäller. Det är de här lätta citrusfrukterna. Det är det här som är grejen. Det är lätta citrusfrukter som nu får ta jättemycket plats. Det är de där citrusfrukterna som är de lätta. Inte de här söta citrusfrukterna. Inga så här citruskött, utan det här är. Det doftar friskt. Det doftar jävligt friskt för att vara en nejpa, men jag vet att den är tung. Jag förväntar mig att den här ska vara tung. Så jävla fin alltså. Skumkronan är sjuk.
Sjuk skumkrona. Kolla på den där. Ja, alltså den doftar friskt. Citrusskal, grapefruktskal, stenfrukter, nektariner. Vi har persika lite och vi har lite mango och lite ananas. Men jag kan säga så här, det är jättesvårt att få ut doften på den här. Men det doftar fräscht, ingen alkohol doftas alls. Här, vi dyker in, vi kör, let's go. Shit, vilken krämig jävla nejpa alltså. Vilken mouthfeel. Vilken mouthfeel den här har. Alkoholhalten har de jobbat bort. Bäskan är väldigt speciell. Väldigt speciell. Alltså den här är speciell. Alltså smakerna är speciella. Allting är sublime. Alltså det är subtilt. Det är lågt. Men ändå smakfullt. Mycket havre, det känns i den här. Den här var svår. Alltså det här måste vara bland den bästa mouthfeelen jag har fått på en triple nejpa. Vilken mouthfeel. Och nu kommer beskan. Det är ju New England som sagt, så att de har inte så mycket beska, men man känner den här trippeltorrhumlingen. Den finns där. Beskan finns där. Den har nektariner. Den har grapefrukt. Alltså det som jag sa i början, jag sa mycket skal och sånt där, men den här har kött. Det här är grapefruktkött. Blodig, blodapelsinkött. Grapefruktkött, blod, apelsinkött. Den här smakar lite päron. Lite päron också. Vilken krämig jävel. Det är nog den mest krämigaste jäveln jag har druckit. Det är nog laktosen som gör det här. Den är som inte 100%ig hazy heller. Men den här är riktigt jävla trevlig och enkel att dricka. Riktigt enkel att dricka. Nektariner, ananas, mango, lite persika. Den har lite päron. Den har lite päron alltså. Doftar lite, ja det är lite örtigt också men gräsigt. Det är nog den där boveten som de kör va? Dinkel, ja men det är så här gammal vete alltså. Fan, det här var riktigt speciell alltså. Det är inga så här tunga smaker som sticker iväg. Inga så här honung och syrlig passionsfrukt eller jätteövermaltad. Utan den här är jävligt balanserad nejpa. Trippel nejpa då. Vi drack ju den här. Det är också en tipa. Jag ser redan den här. Den här vinner över den här. I både pris också. Eller priset, då är det för dyr. Men alltså, Monkey Brew. Det är fan, är det Norges bästa bryggeri nästan? Ja, no. I alla fall de jag har druckit därifrån är jävligt avancerade. Ja, jättebra mouthfeel, väldigt fyllig. Det här är nästan på topp i fylligheten i alla fall. Den är inte på topp i fylligheten, men den här mouthfeelen, den är så magisk. Det är 10 av 10 på mouthfeelen. Men den är medel till hög i fylligheten. Låg till medel ändå i bäskan. Låg till medel. Det är ändå en nejpa. Det är inte så högt. Alltså om man jämför med en West Coast så är det extremt lite bäska i den här. Men det är ingen West Coast. Det är en nejpa. Så är den ändå låg till medel. Den finns ändå där. Låg men ändå så här långdragen. Bäska. Så jävligt nice att dricka faktiskt. Den här var riktigt spännande att dricka. Jag vill inte klunka upp allting. Jag vill sitta i soffan och kolla på en jävligt bra serie som jag håller på att kolla på. Men vi tar en klunk till. Så ska vi försöka sätta ett bra betyg.
ändå jag vill ha mera smak från den här. Det känns som att de kan få ut mera smak från den här. Den har mouthfeel, den har kroppen. Den har bäskan. Den är lite syrlig. De kunde ta ut mera smak från citran. Det här är ju en citrabomb. Som jag tycker man ska kunna utnyttja. Man måste ta ut mera från den. Men en jävligt lättdrucken typo. Det ska den få cred för. Jävligt bra mouthfeel. Enkel att dricka. Den här känns som att jag dricker en 6,5%are. Helt sjukt. Helt sjukt. Vi tar en klunk till. En klunk till. Ja. Jävligt lättdrucken. Vi sätter vårat betyg. Det blir ett svagt MVG. Svagt MVG, det är alltså 4,25 utav 5 på Kurrebergs YouTube-kanal. Jättebra tipa, men det kunde finnas mera. Den kunde vara mera, den kunde vara mer action. Den är lite för mild. Den är inte så balanserad alltså. Den kunde ha haft lite mer stickighet, lite dankness, lite mera boom, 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 boom. Den här är lite så här, jag vet inte, den känns svag för att vara så tungt, heavily hopped med Citra all the way. Det är både T90, Lupomax och Spectrum. Det är tre olika utav Citra. Det är som att säga vanlig humlekotte, koncentrerad form utav humle, alltså kryopellets. Och så har vi flytande form utav Citra. Så det är tre olika citror från, alltså det är sjukt. Men i alla fall, jävligt nice öl. Men priset, det är priset. Fy fan alltså för priset. Det är synd att priset är så som den är. Men trots att priset är så som den är, så sätter jag 4,25. För jag kan inte sätta en 4 på den. För den är ändå så pass unik att jag inte kan göra det. Så att, ja, det blir 4,25. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Rekommenderar den här. Ändå för ni som gillar typor och lättdruckna jävlar. Dock jävligt dyr, Systembolaget. Typ 78 spänn. Finns på Systembolaget, för att den har ingen bild. Den är typ osynlig. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Rapen var godkänd också. Vi ses. Skål.